genomförde El Camino, eller El de Caminen som vår gamla kompis Gert sa här. Men ja, med andra bromsar och mycket pyssel. Och detta är så mycket som då, ska vi se, det är Jan Martin Mellum, heter mannen. We do this in Swedish, you know, for you foreign visitors, maybe we should update some, but most of the Swedish people here are locals, so we could, you know, fill you in about every car we wanted to, but mostly it's in Swedish. Now we got another street machine, or no, it's a pickup. Jan Martin Mellum from Oslo in Norway. It's a 65 street machine. 65 El Camino Custom. Så här, det är Hotchkiss suspension, motor 12 volt, bakaxel, QA1 stötdämpare, Unisteer, ja just det är kuggstången, pinionstörning, och Willwood 13 tums skivor fram och 10 tums skivor bak. Och motorn är en 383, den stråkar 350 då. Är det väl va? Ja. Ja, det har du mycket pyssel med den här, det kan man lugnt påstå. Hur många år har du hållit på, Jan Martin? Jag har gått 2,5 år. 2,5 år? Du kommer ifrån Oslo, ja, och har du kört med bilen tidigare? Nej, bara byggde och skruv direkt. Så, tittat mycket på Discovery och bestämde mig för att jag ska göra en sån själv. Jag har aldrig byggt bil förr. Så inte någon bil överhuvudtaget? Det är min första bil. Du satt och tittade på Chipfus och American Hot Rod så tänkte du att jag ska ha en sån här jävla bil bara. Var hittade du El Camino någonstans? Ja, den köpte jag begagnad av en kille i Oslo. Men då var den inte så här fin antar jag? Nej, det är ett makalöst arbete. Så man kan säga att de här tv-serierna, Overhauling och de här, de inspirerar ganska mycket då, ja. Det var, jag tror det är 3 eller 4 år sedan det sista avsnittet blev inspelat på det här. Det är så kul för Chipfus var ju på Elmia i år, va? Och de här jävla gamla avsnitten går ju fortfarande. Det är ingen som tänker på hur gamla de är, va? Jag väl snack om att de skulle göra någon ny, men de tyckte det var för dyrt. Det är Kalle och Valle, ett par svenskar som jobbar där hos dem. Men det var de som gjorde det, det var ju annat. Du vet att de hade ett special department, så att bilarna byggdes ju snabbt, va? Men sen, på någon vecka då, va? Men sen tog det 1 månad eller 2 månader att få till dem så de fungerar också, va? Det är ju ingen som vet om, det sa de ju aldrig, va? De hade en speciell avdelning med en jävla massa folk som fick ihop skitet på slutet där sista, va? Ja men det är sant alltså, för du vet för det så liksom för motorn att starta, det är bara lite soppa, lite 12 volt istället vid tändspolen, va? Men sen, ja, det har du gjort jävligt bra jag bakom, det är kanonfin bil där, verkligen vacker. Ja, tack ska du ha. Ska vi ge Jan Martin en applåd också här? Första bilen inspirerad av TV. Vi lyckades rädda honom från Toyota Supra, det är inte dåligt det heller. Det är rätt så kul det här med Toyota Supra. Det var ju så här att för när de här filmerna Fast and Furious kom då för 10 år sedan så skulle alla skulle sluta med amerikanska bilar. Alla skulle bara hålla på med stora vingar och det skulle vara så jävla ballt. Ja, då köpte ju ungjävlarna en Toyota Supra för 300 000 eller 350 000 i den och sålde den för 40, va? Jag menar, det var ju liksom ingen hit det där, va? Så var det slut.